Finstövaren tittar och drivit ner en mård under några stenblock. Jesper ska peta ut den med hjälp av ett rensband och Jack Russell-terriern skruttan. Den såg vi ju aldrig igen. Men nu ska ni få se när vi var ute och jagade grävling med en spets. Har någon med sig en hager? Nej, den har ju finputan till stor. Ja. Ja, här är definitivt en mord. Ja, det är också. Som tur är så behöver man inte använda kulfång här i utmarken. Ja, men jag provar. Just det, jag tar fram in då. Helys. Vart den inte arg? Nu är det. Ja. Ser du inte? Uppe till vänster. Där så lys med. Han flyttar på sig. Ja, det där brukar. Svans. Och till vänster om svansen har du ju kroppen. Ja, håll här. Om du lyser så blir jag skjuta. Ja, vänta. Jag tycker jag ser det som korset då. Ja, helvete, jag måste hålla. Nu får han med. Det va? Nej, jag får kast. Ja, då skjuter jag rätt in i skallen. Ja, du! Ja, jag tror ni. Fan vad snyggt det, Anton. Ja. Det var bra gjort. Lås.